Torpedo rullar, det är V55, V33, lopp 8, struken 10, klart för start. De kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Två Golden Delicious siktas mot ledningen, så även nummer 3 Don't Worry. 3 Don't Worry tar hand om ledningen. Där ute kommer nummer 6 Dollar Hornline. 6 Dollar Hornline kommer upp utvändigt de ledande. 3 Don't Worry, rygg på ledaren, har vi 1 Volusia BL. Där har vi som första häst i andra spår 2 Golden Delicious. Då pressar 6 Dollar Hornline, tar över ledningen nu. När vi nu strax kommer upp till halvarvet, vi har där som fjärde häst nummer 11, Sea of Heartbreak. Där bakom Golden Delicious, 4 Whitsun Eve fram invändigt. 500 meter har vi avverkat där på 11,0. Ut och i andra spår nummer 2, Golden Delicious, andra paret utvändigt till 4 Whitsun Eve. Där bakom finns i fjärde paret invändigt, Sea of Heartbreak har i sin rygg 12, KS Cascade. Där finns också i fram i spåren kommer nu nummer 9 Bichot de Fer. Tar positionen först utvändigt, ledaren längre ner finns också nummer 8 Angel Ovea. Avslutar gör 5 Bishop tillsammans med nummer 7 Special One OK. Storfavoriten 6 Dollar Hornline leder, kommer för sin del nu upp till passering 1000 meter, har avverkat dem där på 15,5. På utsidan 9 Bichot de Fer i rygg på ledaren, 3 Don't Worry, där har vi 2 Golden Delicious, 1 Volusia BL. Nästa par är 11 Sea of Heartbreak, Whitsun Eve, där bakom också KS Cascade, Angel Ovea. Avslutar det gör Special One OK och 5 Bishop. När vi nu ska ut på den sista bortre långsidan 800 meter hem, då aviserar nummer 8 Angel Ovea ett avancemang i tredje. Ut då för angrepp även nummer 4 Whitsun Eve. 1500 meter har vi nu avverkat när vi nu ska strax in i slutsvängen. 600 meter hem, Dollar Hornline i rygg på ledaren, Don't Worry. Bichot de Fer är först utvändigt, fast där i bakom dem nummer 2 Golden Delicious, fram invändigt KS Cascade. Då provar Berg att rycka undan med nummer 6 Dollar Hornline. Öppnar upp några längder till Don't Worry. Angel Ovea provar långt ut i banan. Vi har där bakom också nummer 5 Bishop. Men det är långt fram till en till synes bortflyende nummer 6 Dollar Hornline. Robert Bergstall går här mot sin fjärde dagsseger idag här i ensamt majestät in mot mål med nummer 6 Dollar Hornline. Se den här korta.